Det där fint! Räck mig handen! Åh ja, jag har händerna fulla, Pelle. Men jag tog en till dig. Ja, min nacke! Nej, jag får tag i skojaren som gjorde det här. Ska han få! Åh, bra, du är tillbaks. Jag drack upp din drink åt dig medan du var iväg. Hur som helst, ingen tid för att vila. Vi måste dra iväg. Eftersom jag tydligen måste instruera dig så får du gå först. Behöver lite verbal uppmuntran? Du klarar! Jag vill höra dig själv säga det! Lavinfara. Nej, Duffy! Shh. Nu är inte rätta tidpunkten för blygsamhet. Nej, det är lavinfara här. Vi måste vara tysta så vi inte... Vadå? Var tyst! Jag siktar på bensinstationen! Stationen! Okej. Jag är klar. Ser du? Ja, bra. Kom nu så går vi. Daffy! Ryggsäcken! Åh nej, vi förlorade! Nej, vi får inte ge upp! Utan våra förnödenheter kommer förmodligen frosten att ta oss! För sent! Frosten! Han är däckad! Kära någon! Draffi! Hjälp mig! Verkar smittsamt! Läkarbok. Inte alls! Vad kan jag göra? Det är hopplöst! Vi kommer aldrig kunna ta flaggan till toppen! Ge det till mina barn så att de minns mig. Du har inga barn. Men ge det till min fru. Du är inte gift. Ge till min bästa vän. Pelle. Ja, Duffy. Jag tror inte att du har någon bästa vän. Slår vad om att det var de där fånen som pajade min nacke? Får se vad de tycker om det här. Titta, där är bergets topp. Ska vi till himlen? Är det här en ängel? Hämndens ängel kanske. Vi kanske inte lever länge nog för att ta oss ner från berget. Men vi klarade det. Vi steg berget. Jajamän, det vi har åstadkommit här idag kommer att gå till historien. Pelle, vad är det där?